Det här är Göran. Göran är på dåligt humör. Göran är på dåligt humör för att han lever ett ynkligt liv. Ett hamsterhjul fyllt av ångest och tristess. Och Göran vet att idag inte kommer att vara något undantag. Det här är Maria. Görans fru. Göran och Maria kommer inte riktigt överens alla gånger. Men efter 25 år som gifta har Göran accepterat läget. De äktenskapsproblem som finns är ändå bara en droppe i havet. Så Göran fortsätter helt enkelt att leva sitt liv som han alltid gjort. Patetiskt. Varje dag tar Göran sin nedgångna Volvo till den yrkesmässiga återvändsgränd som är Görans jobb. Att sätesvärmen och radion är trasiga är ett mindre problem för Göran. Startmotorn däremot. Hade Göran varit en mer framgångsrik man hade han kanske haft råd att byta den tidigare. Men framgång är bara för vinnare. Inte för folk som kommer sent till viktiga morgonmöten. I vanliga fall väcker Göran inte mycket glädje runt sig. Men med pulsen lika hög som sin egen kolesterolhalt finns det ändå ett visst underhållningsvärde i Görans meningslösa närvaro. Göran själv har svårt att se det komiska i det. Och det är han inte ensam om. Göran förstår att chansen till någon form av befordran är lika liten som Görans eget könsorgan. Nej, det är svårt att hitta någon som överhuvudtaget uppskattar Göran. Det skulle möjligtvis vara hans kollega då. För alla vet ju att konflikträdda Göran aldrig skulle våga stå upp mot någon. Och så här håller Göran på. Dag ut och dag in med sin patetiska rutin. Mer meningslös för varje dag som går. Inte konstigt att Göran är på så dåligt humör. Vilken jävla nolla! Vad glor du på, Göran? Göran försöker säga något, men får såklart inte fram ett ord. Social kompetens är inte Görans starka sida. Fast Göran vet ju mycket väl att han inte har några starka sidor. En besvikelse. En patetisk ynkrygg som inte ens kommit ihåg att slänga soporna som han blivit ombedd om. Och hur mycket Göran än försöker skuldbelägga andra så är det bara hans eget fel. Herregud, Göran. Du klarar verkligen inte av... I det ögonblicket slås Göran av en tanke. Behöver allt verkligen vara så här? Det går väl att ändra på gamla rutiner. Om Göran bara tar saker och ting i egna händer. Står upp för sig själv.
Visa vem man verkligen är. Ingen ska få köra med Göran igen. Men, för att bli av med de små problemen måste man först göra sig av med roten. Vad var egentligen roten till? Göran förstår nu vad han måste göra. Alltihop var ju faktiskt hennes fel. Vad är det som händer? Hon förtjänar det här. Göran, vad gör du? Vad håller du på med? Göran, vad ska du hammaren till? Det här måste väl vara lösningen. Göran, släpp loss mig! Jo. Släpp loss mig! Förstår du inte? Släpp loss mig! Jag älskar ju dig! Nej! Vad väntar du på, Göran? Nej, snälla Göran! Gör det! Göran! Gör det! Nu kan hon inte förstöra för Göran någonsin igen. Efter 25 år har Göran äntligen slagit sig fri från konstant förtryck. Och tack vare detta kommer Göran aldrig vara på dåligt humör igen. Aldrig.